Tjenare alla, jag fick mig att tänka på en sak. Till exempel, jag fattar inte hur människor tänker, jag får fan damp snart. Jag känner mig så uttråkad varje dag, alla kallar mig pedofil på Facebook, jag fattar ingenting. Vad fan ska jag göra? Jag känner mig alltid så jävla uttråkad. Vad är det för jävla liv egentligen? Till exempel som en jävla tjockis som står och strippar framför kameran. Eller typ som att en dörr stängs, det känns ju inte rätt för det heller. Alltid så jävla stel. Jävla fucking bitch. Jag vet inte fan vad jag ska göra det. Livet känns som jag är svårt. Tittar jag som att en kille står och strippar framför kameran. Fucking idiot håller på. Fett drygt, ja. Jag måste fan ta och lugna ner mig. Känns som att en kille häller en kastrull över huvudet. Fan. Det känns i mitt huvud. Så jävla idiotiskt. Jag känner mig alltid så jävla fucking ensam. Jag önskar att det är tjej och hela skiten. Det är alltid så att jag känner mig så jävla ensam. Jag är alltid den som vi kallar telefon och allting. Det känns inte rätt här. Jag måste fan. Jag vet inte fan. Alltid så jävla ensam. Det känns fortfarande som att en kille står och tjocka ner hela golvet med sitt jävla fläskerier. Fattar inte vad det känns som en tjock som knullar också framför kameran. Som en jävla böv som står och skriker framför kameran. Det känns så jävla idiotiskt. Jävla idiot man. Alltid så jävla seriösa i livet. Så här känner jag mig. Men jag måste ändå dra mig.